Stora Karlsö är Sveriges främsta häckningsplats för flera sorters havsfåglar. Forskare har på ön länge studerat arter som sillgrissla, tordmule och olika trutar. Forskningsstationen här på Stora Karlsö ger oss en väldigt unik möjlighet att komma nära de här fåglarna och kunna studera dem på ett annat sätt som man tidigare inte har gjort. Uppe på fyrplatån, bredvid forskningsstationen, hänger en imponerande byggnad längs med klippkanten. Auklab, en konstgjord häckningshylla för sillgrisslor mitt i kolonin på Stora Karlsö. Med modern teknik och närmare 70 kameror iakttas fåglarna dygnet runt. Och för att analysera det enorma materialet används AI. Till exempel håller vi just nu på att lära upp en modell, en AI-modell att känna igen fisk. Så fort fåglarna kommer in flygande med fisk, då noterar den det och registrerar det och kanske mäter hur stora de här fiskarna är också. Så då kan vi istället för att själva sitta och spola igenom alla de här filmerna få ut en siffra på de här tidpunkterna kom det fisk och de kom till de delarna av hyllan och då kopplar det till det, precis det eller det häckningsparet där. En stor del av arbetet handlar om att följa fåglarna över tid. Och det finns också en lång forskningstradition. Redan 1913 började man ringmärka sillgrisslor. Ett arbete som pågår än idag. Under ett par veckor varje år sker den så kallade grisslehoppningen. Så igår så var vi nere på stranden och ringmärkte och vi går ner vid ungefär skymningen. För det är då papporna sätter sig i vattnet och börjar ropa på ungen som sitter där uppe på hyllan med mamman. Och mamman kanske flyger så här lite fram och tillbaka och försöker övertala ungen att du kan nog ändå flyga. Och ibland, ja, det kan hända att ungen tar emot till sig. Eller så får den en knuff av en granne eller två och så faller de här 40 meterna med, och landar med ett pladask på marken. Och då gäller det att vara kvick och fånga upp den här ungen innan den springer ut i havet och möter sin pappa. Väl infångad så får den en liten ring med, som ett personnummer på. Och så tar vi fjäderprover och sen väger vi den innan vi släpper ut den igen. Och så får den möta upp pappan där ute i vattnet som ropar på den och tillsammans simmar de söderut. Där ungen får lära sig flyga och fiska och ja, men klara sig på egen hand. Genom att studera sillgrisslorna, som är marina djur som lever större delen av sitt liv ute till havs, kan vi lära oss mycket, inte bara om sillgrisslorna men också om hela ekosystemet i Östersjön. Och det kan handla om allt från hur temperaturen förändras med klimatförändringar, hur fiskbestånden förändras och även i sin tur hur planktonsamhällena förändrar fiskbestånden. Allt det här märks av i fåglarnas liv. Som forskare hoppas jag såklart att vi kan fortsätta utveckla det vi gör här ute. Fortsätta använda tekniken för att lära oss allt mer. Och det är också så att det vi utvecklar här för sillgrisslorna kan ju sen användas på andra håll för att få en generellt förbättrad förståelse för djur och för en havsmiljön. Så det är också motivet som forskare att kunna bidra till något större i forskningsvärlden.